kört. Varför tog jag den där lilla security-passet? Tjena, tjena och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på den här kanalen med mig, Elvis och Grander. Idag så fortsätter vi med Five Nights at Freddy's Security Breach. Och jag har inte laddat upp någon video på typ en månad nu. Och jag vet att det har varit så de senaste videosarna. Men jag har haft lite problem med min inspelning på datorn. Den har varit superlaggig och bara inte funkat liksom. Och sen så har jag också väntat på den här. Det är en ny mikrofon, en Rode PodMic. Ja, men jag tycker vi skiter i det och så kör vi igång helt enkelt. Ja, det var här vi avslutade förra videon och jag vet helt ärligt inte om jag vågar gå in här. Nej. Get the entry pass, här har vi det nu. Oj, du, jag ska se. Det är skumt för de här individerna, de rör sig liksom i hälften av FPSen som allting annat rör sig i. Åh, entry pass. Ja, jag tror att open. Well done, superstar. You have access to me. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service. Shit, pomfrit, Gunn-Britt. Någonting säger mig att de där inte ska se mig. Och jag såg kikare där borta också, tror jag. Jag har inte gjort något. Okej, ta det lugnt. Du, hallå, stick härifrån. Jag är bara bättre än dig. Jag är bara allmänt mycket bättre än dig. What? Nej, hallå, stick härifrån. Ingen vill ha det här på riktigt. Jag hör ju individen någonstans. Okej. Inte jag. Nej, eller jo, tack gärna om det är bra. Ja. Kan jag hoppa ur? Okej, nu kör vi. Okej, det är lugnt. Kan jag ta mig in här? Doesn't even work. It says good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service. Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last. I wonder what the free prize is. Okej, du går och bryr dig om det gratis. Det gratis free priset här. Medan jag håller på att bli dödad i en fotostudio pass. Vänta, just det, jag har väl en karta, va? Kommer jag på. Ja, det har jag. Varför har jag inte tänkt på det? Men jag är där typ, okej. Där är kika alltså. Hon går här. Jag är typ där i, tror jag. Gömde mig. Du, kika, går ner för trappan, tack. Alltså, det är väldigt trevligt där nere. Alltså, du, jag tror helt ärligt att de ger ut gratis skruvar eller vad det är du äter. Gratis barn genom dig. För det är typ det du gillar att äta. Där nere, där ser du, är den där lilla barnvagnen där nere. Det finns ett gratis barn. Ja, precis. Du får godis. Kan jag... Superstar daycare. The store needs a daycare pass. Jaha. Ska inte Freddy typ säga du får gratis daycare pass här. Remember to... Okej, ja, men den där individen där borta, den verkar ju liksom de vill ju ta mig förut. Jag vet inte riktigt vilket håll det jag ska gå åt här, men jag går förbi här. Dankeschön. Sunny drop eller vad det stod. Okej. Okay. Det verkar ganska så lugnt alltså. ATM. En liten låda. Tack så mycket. Freddy, I found the free gift. Mr. Hippo magnet. It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet. Lame. I am sorry, Gregory. Jag vet, ganska så lame. Jaha, vänta. Så att det är det de bryr sig om. Han är fast här inne. Och de bara går och argumenterar om att... förlåt alltså. Men det kommer ju upp... Men nu kommer jag ju tillbaka hit. Det är väl inte här jag ska vara? Eller? Jag skulle fått upp ett gratis fotopass eller något sånt där, heter det, va? Och det är ju inte här. Åh, där borta är kika. Jag är här. Det är inte upp hit jag ska gå då.
Där har jag dock inte varit igen, nej. Nej, ja, jag tror helt eller... Ja, jag är inte här. Du kan gå förbi mig. Det är lugnt. Jag har inte sett någonting. Kika, jag tror bara jag går upp här. Du behöver inte... Hoppas inte hon ska ner här. Nej, bra. Hon går över till andra sidan, tror jag. Det är fantastiskt. Vad är det du har? Ja, det är bara någon som bröver mig. Jag kan säga att det gör de uppenbarligen inte om de glömde mig här. Och så inte den där lilla individen ska in här bakom, för då är jag körd. Vad är det här för någon skumtrum? Det är en låda. Jag fick en kikarplush. Det var säkert här vi skulle gå. För här har jag inte varit... Det här verkar som ett så här... secret moment. Var det låst förut, ja. Det här är lite som så här ett lek och busland om ni har varit där, typ. Det är så här lådor där man ska slänga in sina... typ grejer. Eller så här typ byxor... inte byxor, det vore jätteskumt. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte där. Nej, men alltså typ, man ska slänga in sina typ så här att värdesaker och telefoner och sånt där, typ. Vart fick jag byxor ifrån? Ah, ja. Vad är det här? Upgrade, ja! It ain't my pass. Try that terrible magnet you found. Yes, the magnet scrambled the machine. Okay, magneten funkar. Oh man, now it's some kind of daycare pass. That is great news. I will meet you in the daycare. Daycare? Oh, men det var ju den där. Vi såg ju såna bilder förut, va, eller? Okej, okay, och vart är jag? Map. Cameras heter jag. Vart ligger daycare nu igen? Det var här borta, jag, och jag behövde en daycare. Vart var det jag behövde daycare ticket? Nu glömmer jag det. Ursäkta mig. Stöja. Jag är inte här. Där vart jag trodde inte den individen kunde komma in här. Hallå? Excuse me. Du kan inte hitta mig, va? Nej, du vet, gamla polare emellan, så du vet. Ja, du skulle aldrig göra något sånt mot mig, nej. Nej, nej. Inte här i alla fall. Just det, jag glömmer alltid att jag har min lilla karta här, va? Jaha, men du är långt bort. Eat. Let's eat. Nej, tack. Det där är precis som min YouTube-kanals logga. Det är rätt så coolt. Det är ganska... kan du inte göra? Det var glas. Superstar Daycare Pickup. Där har vi det. Ha, shit on you. Jag sticker. Hejdå. Du är noob. Hoppas inte att det kommer... Oj. Hoppas inte att det kommer någon här. Då blir jag på riktigt ledsen. Yes! Save station. Okej. Okay. Wow! Yes! Kan jag ta med honom? Vad är det där för en individ? Han är glad där. Och glad där, typ. Okej, okay, jag tror att det är ganska obvious att jag ska ner här. Slide. Ah. Ett bollhav. Det här var rätt skönt. Oj! Där är du! Okej. Okay. Nej, du simmar inte bland mina fötter och så, va? Då blir jag ganska ledsen. Oh. Hej på dig också. Jaha. Okej, du låter inte mig gå, alltså. Jag flyr här.
I hope you don't follow me. Because that would be pretty and not amazing. Ja, okej. Jag kommer inte få oss i trouble. Du är problemet, kan jag säga. Om jag gillar glitterlim. Nej, tack. Du. Nope. Jag rechargear min flashlight ifall att bara. Wow. Hallå? Åh, nej. Jag har ingen aning om varför jag skulle göra det där. Och så nej men nej. Åh nej, alltså jag är på riktigt körd. Varför tog jag den där lilla security passet? Nej, jag tänker inte. Åh nej. No shit. Är det här stället så här lugnt att vara på eller kan han komma in här? Tur att inte jag är ett dåligt barn då. Mhm. Hur känns det? Vart är lilla jag då? Vart är den individen som jagar mig då? Eller bara om hon ens jagar mig. Det vore konstigt om han inte jagade mig. Eller ja, egentligen är det väl mer konstigt att han jagar mig, men det... Det är inte så det här spelet riktigt fungerar. Okej, bra. En generator är på. Jag kan fly här. Vart är nästa generator då? Det är lite svårt för... Helt ärligt tror jag faktiskt inte det. För jag är en stor pojke och jag får vara uppe till klockan 9. Men vart är det där lilla äcklet? Okej, åh, där är en ny generator. Frågan är hur jag ska ta mig till den då. Ja, inte så i alla fall. Men någonting säger mig att man inte vill träffa honom. Men nu har jag ju bara gått i cirklar här, har jag märkt. Men jag måste ta mig in dit på något sätt. Hur gör man det på bästa sätt då? Här var en generator. Hur många? 5 generatorer! Vad i bängans bollar? Vadå etisk skip? Vad är det jag kan skippa? Åh, där är han! Han kan inte komma hit va? Eller? Hur ska jag kunna ta mig ut härifrån nu då? Hallå på dig med, eller vad det är han säger. Åh nej! Alltså, åh. Du, det här var inte det jag tänkte göra idag, helt ärligt. Fly från en jäkla måne. Han kommer. Han kommer. Muy largo. Un bocadillo. Jag flyr. Har jag tagit 3 eller har jag tagit? Hur många har jag tagit? Jag har tagit 3 bara, jag trodde jag hade tagit 4. Förlåt, Mr. Sol, Måne. Eller vad han heter. Heter han så? Det känns som att han hade kunnat heta så. Det känns som ett rätt rimligt namn. Typ Mr. Sun, Moon eller något. Moon Sun. Ja, men vart ifrån kommer han då? Vart är du ifrån? Rån! Ah! Stick! Helt ärligt. Jag vill inte ha dig här, snälla. Gå. Måste jag göra om allt? Jag måste göra om allt.
Ja, jag kommer tillbaka när jag gjort om allt igen. Okej, jag springer. Upp här. Så knock. Det är vad jag vill göra på honom. Knocka honom out. Åh, vänta, jag kanske ska följa trådarna såklart. Ja. Varför har jag inte tänkt på det innan? Det är ju rätt så obvious va, ändå, eller? Det är vad jag kallar obvious. Där har vi en. Det är så jobbigt för alltså, jag vet ju att han där borta antagligen inte kan ta mig. Nu kommer han bara kunna ta mig för det, men ändå. Men ändå blir jag... Ja, funkar det. Shit, jag klarar det. Ni fattar inte hur länge jag höll på med det där, tror jag. Jag har hållit på med det i... Oj, ja, det var nästan lite för länge. Äntligen! Kan jag öppna den här? Nej, det vill jag inte göra. Nu måste jag spara. Annars kommer jag inte klara det här. Yes. Sådär, ja. Klickar vi på den här knappen. Nej, du gör ingenting jobbigt nu. Jag bryr mig helt ärligt inte. Banna mig. Hej då. Okej. Jaha, du stod där du, Freddy. Ja, det kan... Oj, du bara stod där och... Ja. Nej, men det är ju skönt att veta. Lobby. Okej. We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Vad är det som händer? Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you. Okej, och varför blev allting helt stjärnigt om Isko? Jag tänker att hit ska jag... Ja, en laddningsstation. Äntligen. Oh. Vad är det där? Är Janne tillbaka? Är det Janne? What was that? That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water. Det var inte det jag menade, Freddy. Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us? No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore. This is crazy. Det har varit någon like här. The whole place is trying to get me. I am not. Why? Ja, det undrar jag också. Do not know. Nej, du vet inte. I men det want to help you. Okay. Maybe they want to help you too. I doubt it. For some reason, you're different. Ja. Precis. Har vi någon saving station där? Perfekt. Jag älskar saving. Kan inte. Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your fast watch. As long as I have power. And I'm and you what? Able to reach you. Vänta, varför ser du väldigt mysko ut helt plötsligt? Du ser ju läskig ut. Ja. Men jag tror att det är allting vinner från den här videon. Om ni gillar den här videon, ge den en like. Om ni inte gillar den, funkar dislike också. Men det är ingenting som rekommenderas. Men vi ses i nästa video. Och glöm inte att prenumerera. Hej då.